heter Corellina. Vill du komma med mig ut i skogen och upptäcka spännande saker? Ja, du kanske kan bli en riktig naturspanare. Har du förresten sett vilka fina tofsar jag har på öronen? Och är du beredd nu då? För nu tänker jag springa upp för trädet. Hänger du med?